Hejsan! Jag tänkte göra en videoblogg om den här helgen och jag känner att jag har varit ganska oaktiv den här helgen också. Det låter som att jag är stolt över det, men nej, det är jag inte. Men det är bara det att den här helgen har jag liksom tillbringat min tid med min bästis Cornelia för att hon var och hälsade på i helgen och då vill jag vara med henne så mycket som möjligt och så ja. Så i fredags då var jag alltså på Unite på kvällen och det tyckte jag var jätteroligt. Det är alltid roligt att vara där. Det är på kyrkan som en ungdomssamling och så. Sen så på lördagen så kom Cornelia. Förlåt mitt hår, jag såg det nyss men då kom Cornelia på lördagen och sen en liten stund senare så kom Matteus och min klasskompis Jonathan. Och Matteus kompis, de kom också till mig. Så då var jag med de tre hela dagen. Och vi hade tänkt att filma, men vi glömde det. Så att jag får helt enkelt ta med mig kameran till skolan kanske och filma. För att, ja, det är nämligen så att några killar i min klass vill vara med i en video. Så jag ska väl ge dem chansen att få vara med någon gång. Så att ja, men det var i alla fall jätteroligt att vara med dem och så. Och sen så såg Cornelia över. Och hon bor ju typ lite mindre än 9 mil ifrån mig. Men det är inte så roligt ändå för man kan ju inte precis träffas över en dag eller så det måste alltså vara på en helg och så har vi inte sett sen sommaren. Men då fick jag en present av henne för att jag fyller år på torsdagen som ni kanske vet och jag fyller 13. Ja, då fick jag en present av henne för att gratta mig i förskott då. Det har jag säkert sagt i en annan video tidigare. För att hon kan ju inte träffa mig på torsdagen. Men då fick jag i alla fall det här. Och ja, alltså jag vet inte om ni ser. Jo, ni ser visst. Det är bara ljuset som är lite konstigt för min vinkel som jag ser kameran i spegeln. Så här ser det ut. Och det här är ett body butter. Och det är från Dove. Och jag blev jätteglad för det här. Nu är det bara så att jag får inte upp det. Vänta. Ja, ibland så fastnar det. Och nu fick jag upp det. Så. Och det ser ut så här. Jag har ritat ett hjärta i det, ser ni? Så. Ja, jag bara. Så. Och, ja, alltså jag tycker verkligen om det här body butteret jättemycket för att det luktar sjukt gott och ja, det är fullt upp till kanten och det är jättebra, det återfuktar och allting. Alltså, ja, jag tycker att det här är jättebra produkt alltså. Men ja, jag har gjort en recension om den här produkten på bloggen, så ni kan gå och kolla där. Och jag har ju alltid länk, eller jag skriver alltid min blogg här nedanför i boxen, den beskrivningen, ja jag vet inte. Och så att där har jag gjort en recension på den här produkten och jag tycker verkligen att ni köpa den för att jag tycker själv att den är jättebra. Så det var present som jag fick av henne och jag är jätteglad för den och jag ser fram emot min födelsedag väldigt mycket. Och alla ni som går i min klass och ser på den här videon, ni vet att jag gör det för att jag pratar om det 24/7. Men det känns som mer speciellare än vanligt att fylla 13, jag vet inte. Men ja, ni får helt enkelt ha det jättebra. Och en annan sak som jag vill säga är att imorgon så ska jag fara på stan hade jag tänkt och köpa grejerna till min giveaway. Och förlåt för det för snart har jag 260 prenumeranter och jag sa att jag skulle ha giveaway när jag hade 250. Men i alla fall, det kommer en giveaway för jag ska fara och köpa grejerna imorgon. Så det är också en sak. Och sen den andra saken är att jag är hos pappa nu som ni kanske ser och det är för att vi har skaffat trådlöst internet här hos pappa och det tycker jag är jättebra. Så att nu kan jag äntligen, när jag är hos pappa, kan jag äntligen blogga och göra videos och det är jättebra. Men det fixades idag så att jag tänker ta chansen nu.
och göra det. Men jag ska till mamma sen idag också. Men ja, jag ville bara göra den här videon för er. Men ni får ha det så bra. Hej då!